Garmin har en ny löparklocka som de presenterar på CES 2018. Den gör ett försök att lösa en svaghet i företagets produktfamilj, musik. För Garmin Forerunner 645 Music är den första klockan från Garmin som har lokal musiklagring och en Bluetooth-koppling till hörlurar så att löpare kan lämna telefonen hemma när de är ute och springer. Presenteras i samarbete med LG och Huawei. Likt många tidigare klockor från Garmin så har Forerunner 645 Music alla de funktioner som har gjort Garmins klockor kända. De har en stor uppsättning mätningslägen för löpare och många andra sportare och motionärer. Den har en pulsmätare, GPS och en e-pappersliknande skärm som ger klockan en batteritid på runt 7 dagar vid normal användning. Flaggskeppsnyheten är som sagt musik. Användare kan ladda över musikfiler till klockan för att strömma dem vidare till hörlurar. Men till skillnad från företag som Samsung som har stöd för Spotify så kan Garmins klocka dock bara lagra vanliga musikfiler som antingen har köpts eller till exempel kopierats från en CD-skiva. När klockan används med GPS, pulsmätning och musik aktiverat så har den en batteritid på cirka 5 timmar. Och det bör vara nog även vid ganska långa träningspass, men det är dock uppenbart att Garmin kanske skulle behöva jobba på musikfunktionens effektivitet eftersom klockan vanligen har en batteritid på 13 timmar vid aktiv användning. Efter introduktionen av Vivo Active 3 i höstas så blir Forerunner 645 Music Garmins första riktiga sportklocka som också har stöd för mobila betalningar över NFC. Likt musikuppspelningen så kan betalningarna göras helt utan att klockan är ansluten till en smartphone. Garmin riktar sig till en speciell målgrupp av användare som sätter ganska höga krav på aktivitetsmätning. Och med en relativt smal målgrupp så kan de också sätta ett lite högre pris än konkurrenterna. Medan Fitbit, Samsung och Apple har klockor med priser runt 3 500 så kostar Forerunner 645 Music hela 4 800 kronor. En variant av klockan som saknar musikfunktionen kommer att säljas för runt 4 300 kronor. Något lanseringsdatum finns dock inte ännu.